Da muss ich ja wohl hin. Wo noch andere gehen? Anna, vad har du gjort till honom? Kom. Vad är det? Ja. Vad är det som är blåa jackan? Så? Som är blåa jackan. Vad är det som är blåa jackan? Så blåa jackan jag gör. Både den här bilden kan jag få den för till dem. Nej, som är blåa jackan. Nej, vad? Vi kommer ses i er. Okej. Hej då. Hej då. Hej då folk. Hej då. Ja. Kolla. Vad fint det är. Vet jag hämtar någonting till er. Jag har sett borste. Anna, kom. Kom, jag fixar ditt hår. Upps. Vänta. Jag så här. Så här. Så här. Hej. Vänta, jag fixar det. Armen. Oh, fint. Mm. Säg pappa, jag har fina kläder på mig. Gör den här först i vattnet. På hans hår först. Sen. Så där, kolla hur mycket här på tröja, här tror du jag det är. Du måste komma dit. Så.
Men jag ska gå hem och värma kläder. Nu är det. Jag ska gå med mina kläder sen, eller? Okej. Du kan hämta varma kläder. De kan dra. Jag tar mina kläder. Hämta varma. Jag fixar bara en liten tråd till Anna. Vill du sätta dig så här på Jot och Hanna? Oh my god. Så här hade pappa gjort. Så. Så. Jag vill andra sidan. Så där. Så. Fint. Fixa min också. Min. Kolla. Fixa. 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 Vill du fixa mitt hår? Så här gör du. Då här. Sen fixa mammas hår. Fixa mammas hår. Alltid fixa mitt hår. Thank you, mommy. Goodbye, Anna Antonia. Goodbye.